minuter senare än vad lektionen började. Då var dörren låst. Ja, då ska jag börja göra samma sak för dig då när du kommer upp av träningen. Då var dörren låst. Jag är där i tid. Jag är där i tid. Du är aldrig i tid. Jag är där i tid. Men någon gång du ska överraska mig som du är. Jag är där i tid. Det är bara att du tror att jag ska komma tidigt.